Jag ska berätta om en grupp av ämnen som heter organofosfater. Det är ett stort antal olika ämnen som har olika egenskaper. Men några av dem är cancerframkallande eller kan påverka hjärnan och nervsystemet. Organofosfater används bland annat som mjukgörare i PVC-golv och som flamskyddsmedel i skumgummi. De används också som insektsbekämpningsmedel och finns också som tillsats i golvpolish. Man har i studier hittat högre halter av organofosfater i förskolemiljöer än i till exempel hemmiljöer. Och forskarna drog slutsatsen att det beror på att man använder just mer golvpolish i förskolorna.